Hela glada. Och alla andra också. Innan vi går till sjätte avsnittet av Svenskarnas och Sveriges historia så vill jag först tacka alla som stödjer denna kanal. Ni vet vilka ni är. Om du vill stödja mitt arbete så tryck då på det fastnålade inlägget i kommentarfältet. Tryck på läs mer, då får du all information som behövs. Utöver det, tryck på gilla, tryck på dela, tipsa en vän eller en släkting. Och om du inte redan är prenumerant så tryck på prenumerera-knappen. Skulle du inte ha sett de tidigare avsnitten av denna serie så finns en länk till min spellista om svenskarna och Sveriges historia i det fastnålade inlägget i kommentarfältet. Alla avsnitt av denna serie hamnar i denna spellista. Så då kan du se alla avsnitt i kronologisk ordning. Som jag sa i förra avsnitt så efterträddes Svegder som sveakonung av sin son Vanlande, som han hade i giftet med Vana. Vanlande omnämns i ynglingatal. En av skalden Tjodolf av Wien under 900-talet på fornnordiskt versmått upprättad konungalängd för ynglingaätten. Och i ynglingasagan i Snorre Sturlasons Heimskringla. Denne Vanlande ska ha suttit i Uppsala och även ha regerat i Götaland. Enligt Lilla rimkrönikan ska han ha sagt att, citat, Götaland jag efter min fader ärvde, slutcitat. Snorre beskriver Vanlande som en stor krigare som ofta reste ut i världen. En vinter bodde han i Finland hos Snjå den gamle och fick dennes dotter Driva som maka. Följande vår reste han hem från Finland men lovade att komma tillbaka om 3 år. Efter att ha glömt bort detta och inte visat sig i Finland på 10 år så skickade Driva deras son Visbur till honom med sejdkvinnan Huld. En sejd var en slags trolldom. Denna Huld var en völva, det vill säga en spåkvinna som i trans kunde uppnå kontakt med andevärlden. Eller som sagt en sejdkvinna. Huld som i en senmedeltida avfattad isländsk berättelse omtalas som Odens älskarinna och som mor till halvgudinnorna Torjar och Irpa skulle skicka Vanlande tillbaka till Driva. Om hon misslyckades med detta så skulle hon döda honom. Då Huld sejdade fick Vanlande lust att resa tillbaka till Finland, men han hindrades av sina män. Då skickade Hulden Mara, ett övernaturligt väsen som plågade sovande personer genom att sätta sig på deras bröst och rida dem, varvid en svår ångest och kvävningskänsla uppstod. Denna Mara red sveakonungen Vanlande till döds, varefter han brändes i Skutån och man satte upp bautastenar efter honom. Vanlande efterträdde som konung av Sinn och Drivas son Visbur. Visbur styrde även i Götaland. Visbur gifte sig med en dotter av Aude den mäktige och fick med henne 2 söner, Gissel och Önder. Visbur hade givit sin hustru i morgongåva 3 storbyar och en halsring av guld. Men sedan övergav Visbur sin hustru för en annan kvinna och då tog hon med sig sina söner hem till sin far. Med sin nya hustru fick Visbur sonen Donalde. Donaldes styvmor, antagligen hans fars första hustru, hon som var Audes dotter, ska då ha sejdat olycka över Donalde. Då Visburs söner i första giftet, Gissel och Önder var 13 respektive 12 år gamla, gick de till sin far för att få ut moderns brudgåva. Visbur vägrade emellertid att lämna ut den. Då sade Gissel och Önder att guldhalsbandet skulle bli till en bane för den bästa mannen i Visburs ett. Sedan reste de hem till sin morfar och smidde planer angående hur de skulle mörda sin far. De anlitade då tidigare nämnda Huld och hon sejdade så att mordet på deras far skulle leda till en tradition av släktmord inom ynglingaätten. Gissel och Önder samlade den här, red till Visbur och brände honom inne. Som konung efterställdes Visbur av sonen Donalde. Donalde satt som Svea och Götakonung i Uppsala under sent 200-tal. Under hans regeringsperiod var det svält och nöd och det blotades mycket för att blidka gudarna. Man blotade först oxar och året därefter människor, men det hjälpte inte. Det tredje missväxtåret samlades hövdingarna till råd och beslutade sig för att man var tvungen att offra konungen till gudarna, vilket skedde. Konstnären Carl Larssons berömda tavla Midvinterblot avbildar detta offer. Donalde han efterträdde som sveakonung av sin son Domar. Under Domars regeringstid, som ska ha varit under 300-talet, rådde goda tider med fred och god skörd. Domar var gift med Drott, som var syster till Danmarks första konung, Dan den Storvulne,
som ska ha givit Danmark sitt namn. Deras far ska ha varit en småkunnig vid namn Damp. Konung Dagmar dog sotdöd, det vill säga av sjukdom, och efterträdes av Dygve, som var hans son i gifte med Drott. Dygve var den första av ynglingätt som kallade sig konung. De tidigare monarkerna ska ha kallat sig drottnar. Också Dygve dog sotdöden och blev sedan älskare åt dödsgudinnan Hel. Som Sveakonung efterträddes Dygve av sonen Dag den vise, som sades förstå fågelsång. Dag hade en tam sparv som flög vida omkring och sedan återvände till Dag med nyheter. En gång flög denna sparv till byn Vörva i Reidgåtaland, landade på en åker och åt. Åkerns ägare kom dit, tog upp en sten och slog ihjäl sparven. Förlusten av sparven tog Dag hårt, och efter att ha blotat en galt fick han reda på vad som hade hänt. Då bestämde sig Dag för att hämnas och startade ett plundringståg i Vörva och tog också många fångar. Men då konung Dag den vise skulle bege sig därifrån blev han mördad av en träl som slängde en hötjuga, det vill säga en högaffel, efter honom. Denna hötjuga träffade Dag i huvudet så att han föll av sin häst och dog. Hans män vände sedan åter till Svitjod. Som konung efterträddes Dag av sonen Angve Skjalfarbonde.